Ja, här står vi då med Tobias Elvesjö, målvakt i SD, efter matchen mellan Djurgården och SD, som SD vann med 2-1. Och det känns? Bra, det är skönt att vinna. Ja, det förstår jag. Här har du plaketten för matchen. Tack. Så, vad var taktiken inför dagens match nu? Vi försökte pressa på så mycket som möjligt, men vi tycker om en duktig målvakt som tar det mesta. Och så vi försökte få honom att spela i sidled, allt möjligt. Sen gjorde vi 2-0, då gjorde 2-1, plocka målvakt. Det var lite tungt, man fick jobba. Ja, det var en jämn match där ute, absolut. Någon sådär speciell del i matchen som du känner absolut allra mest nöjd med? Ja, att eller när vi tryckte in det andra målet, att vi försökte säkra en seger. Tyckte jag var skönt. Okej, och din egen insats? Jag tyckte jag jobbade bra. Jag kunde ha stött på den där pucken som kom framför mig. Okej, tack så bra och lycka till!